Han som bara fiesar i stupen. Filmar du mig? Nej. Det gör du visst det. Nej. Då var jag på väg ifrån jobbet. Jag går på min semester idag. Hur ska jag fira den? Jo, med att uppträda. Jag ska gigga på Kulturhuset i Gävle. De har någon form av så här sommarfest. Gasta har sitt kontor på Kulturhuset. Så det jag gör nu är att jag är på väg hem från jobbet. Åker från Sandviken. Då ska jag hämta min dotter Meja på dagis. Och sen ska vi åka till Gävle. Hon får följa med idag. Vad ska vi göra nu då? Åka till Gävle. Vad ska vi göra där då? På scen. Ja. På scen. Mm-hmm. Vad brukar pappa göra på scen då? Prata. Ja. Pappa brukar inte så sjunga. Därför att jag tänker att folk ska sitta kvar. Sebbe är taggad. Skitbra. Titta på dig, lägg av. Skiffert också har sån här gig i början. Färdiggiggat. Så
Som ni såg, det var ett väldigt märkligt event för att köra stand-up på, men det är alltid bra för gasta och få liksom visa upp sig. Det gick kanske inte så bra, men det var ganska roligt. Det var intressant. Mycket nytt folk. Vi är på väg hem nu. Meja sitter i bilen och sover. Han håller på att filma timelapse. Det blev lite kort. Det var svårt att komma ifrån och kunna prata, för det var så mycket ljud. Nu är det här som får liksom avsluta. Det blir lite kort den här veckan. Nästa vecka däremot, då blir det nog längre. Det blir nog kanske flera delar också. Vi avslutar här. Tack för idag.